Vi har byggt en låda. Ja, trä, metall, lite annan sorts metall, lite, en hel del silikon. Man skulle kunna säga att den består lite av plast också. Det är en lite specialbyggd experimentlåda som ska hålla en timelapse-kamera och dator. Så då finns det lite, jag ska klara en kärnvapenexplosion, mer eller mindre. Eller ja, jag ska klara att någon kör på den i alla fall med en stor maskin eller att den trillar ner eller sådär. Framförallt ska den ju tåla att vara i ett rum där man spränger både i golvet och taket. Precis. Utan sprängmattor. Mycket vibrationer och sånt. Damm, såklart. Men, och sen har vi dragit in internet i den. Ja, dragit in internet i den. Och ström. Och ventilation. Ventilation, precis. Det kan man se här. Så här har vi ett insug. Och insidan här. Vi går ut. Så, där. Så byggt in en... Ja, där nu. Ja, där. Så där sitter en liten... Hur stark var den? Ja, den går på 230 volt. Men, så att det är en ganska stark industrifläkt. Ja. Men... En liten industrifläkt. Och däremellan så är det sån här två lager med sån här dammfilter. Och sen har vi ett utblås här då med dammfilter också. Kommer vi väl få byta om några halvår kanske. Ja, men så att det där är väl som en backventil liksom, ja. Att det inte ska smyga in bakvägen. Precis. Dörr, lås. Här har vi en meshplåt med lite distanser för att datorn ska sitta här. Och då, den blir varm, vill sprida den värmen, så tänkte jag, så sprider vi ut den på plåten och förhoppningsvis så får vi bra rotation i luften här inne. Här kommer det då stå ett litet stativ med en kamera som kommer ta bilder här. Här ska vi ha en tunt, icke-reflekterande glas. UV-glas. UV-glas. Men nu har vi bara satt en plast där för att den här ska ju monteras och de kommer stå på skylift och hantera den här. Så, och den är ganska tung. Ja, så vi besparar det lite. Och så kommer vi ha svart tyg här också som går till kameran så att vi inte får några reflektioner från lådan i sig. Så. Ja, det var det. Mm. Nu är det sista grejen, sista handpåläggningen du ska göra. Ja. Såg av fyra stycken skruvar. Såg av några skruv, yes. Sen ska den här levereras. Japp. Yep.